Det var en del bakslag men också stora svenska framgångar, och det kanske mest överraskande var att vi fick en svensk världscupsegrare i en gren som länge varit dödförklarad i detta stora vintersportland. Den största backhoppardagen under idrottsåret var den 4 januari. Den dagen slår Jan Boklöv till i Bergiselbacken i Innsbruck, en av de mest krävande arenorna överhuvudtaget. Med det här hoppet på 109 meter vinner han tävlingen, och han tar Sveriges första seger i den 37-åriga tysk-österrikiska backhopparveckan. En seger som blev en nytändning för svensk backhoppning. Om segern i Innsbruck blev den knappaste på vägen mot en total världscuptriumf, så var den i Harakov den mest överlägsna. Här hoppade Boklöv ifrån sina konkurrenter med bortåt 20 meter. Han slog närmaste man, finländaren Lakonen, med 13,5 poäng, och den tjeckiska publiken slog han med stor häpnad. Med sin V-formade skidföring delade Boklöv backhopparvärldens experter i två läger. De äldre backdomarna och ledarna tvår sina händer. Det yngre och det aktiva applåderar den här, den järvaste av hoppare, för hans segrar och för hans insats som förnyare. I Chamonix i Frankrike tar Boklöv sin femte och sista världscupseger för säsongen. I de fem tävlingar som sen återstår håller han lätt undan för konkurrenterna. Den 26 mars står han som slutsegrare i kampen om backhoppningens världscup. En händelse inom svensk skidsport som verkligen tål benämningen historisk. Boklöv slog Nyckelen med 10 poäng i första hoppet. Ska han kunna hålla ställningarna? Han såg koncentrerad ut. Nu uthopp. Högt och fint. Men han bommar fullkomligt. Helt misslyckat. Fullkomligt bom. Och vad kan det bero på? Han var för tidig. Där rök både prispall och allt annat. Han var minst en meter för tidig. Och där ser ni han helt enkelt bara avbryter hoppet. Nyckeln fortfarande i täten. Det är två hoppare kvar, en finländare och en östtysk. Och det är solklart att det blir åtminstone en finländare på prispallen, kanske två.